Kolla sen äkligen systemet skulle ätsa. Systemet skulle ätsa va. Kör och lät det gå skratta. Han har inte skjutit mig. Det har han skjutit. Han har han med kolla. Han har skjutit att det är långt att kolla. Han har inte. Han har inte. Han har inte. Han har inte med kolla. Han har inte. Hej. Ya, poşet istiyor mahkem. Dakikanı mahkem kapatacaklar. Adam onu ne yaptı bize de o zaman.